kommer del 3 av Mailtimen! Yay! Nu har jag fått lite mer presenter av Queen L. Ja, det är klart. Mer recaps. Recap. Recap. Jag är så gott att de kommer på recaps. Men tack för recapsen. Vad fick jag vända? Nej, nu måste jag gå på rea. Så, jag fick en grann. Tack så mycket. Tack så mycket, Queen L. Den var fin. Den var fin också. Jag tror det är look. Jag har en sån här, men den är skitsnygg. Den var skitsnygg. Diamond in the sky. Classic fabulous. Det var sista. Nej, det var inte sista. Men den här var looken. Tackar. Jag tror jag också är min skrista. Tack så mycket Lisa för önskelistan. Och jag vill bara tacka alla som gav mig något. Och nu får ni se alla som gav mig något idag. Ja, okej. Lisa har gett mig hela önskelistan. Blue White har gett mig. Rose har gett mig. Queen L. Lollipop har BL. Hjärta, Raina, hjärta. Jag kanske uttalar det fel, men spelar ingen roll. Rare Queen, parentes rare. Parentes. Good for you, 100. Och det är Rares. Good också. Liva Ninja. Sigrid och Frankie. Men gud, det är samma. Nicki Minaj, jag kommer jättenära alla henne. Ja. Laura, 1121. Selina. Hon är snäll, väl? Cleo Grace. Supercat, Your Babe. Blue Star 2006. Hallon 1, 2, 3, 4, 0. Michele, tror jag. Queenie. Cleo, XD och Anna 679 89. Jag vill också visa, det känns som där är 3 som jag råkade öppna. För att när jag råkade skriva på hennes profil, då råkade jag öppna presenten och det här är 3 som jag fick av Lollipop, Rare Queen Rare och Blue White Girl. Men jag bara tackar för alla fina presenter så ses vi i nästa